Hej allesammans, det här är Olivia live från Kvarnholmen. Ingenstans, mitt i ingenstans. Men okej, här har vi Sabina. Sabina här, okej. Kan du berätta vad som har hänt idag eller vad du har gjort idag? Mm. Vi har repat från klockan 5 till nu inför morgondagen. Det är mörkt ute. Där jag tillsammans med Melinda och ett otroligt grymt band spela på Bonden bar. Och en hemlig gäst. Jag kommer gästa. Och jag hoppas att jag ser dig där. Jag hoppas du ser mig där. Jag hoppas vi ser varandra rätt som där. Där i Bondens bar. Bondens bar. Bonden bar. Bonden bar. Bonden bar. Bonden bar. Bonden bar. The joy. My favorite place. Oh, oh, Bonden bar. I just want you to know that you're my favorite place. Oh, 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 oh. Kom till Bonden bar. Kom till Bonden bar. Jag hoppas att se dig där. Bonden bar imorgon. Klockan, vad är klockan 9?